La mener går första gången jag filmar med min Samsung också. Kör vi! Vet du hur lätt det var att filma med den här eller? Var det? Mycket lättare än iPhone. Den skakar inte lika mycket, vet du varför. Den kanske inte är lika tung. Sista backen här! Oh my god! Åh, herregud! Men det här var fan roligt, eller hur? Ja. Jag var blöt.